Autodocumentación audiovisual de la lengua Ayoc y la cultura del municipio de Totontepec. Oi, mas cada mbak mentiet. Oh, ik zei wat pam. Mas kada mas stoppen. Oh, basta no te pam met pik mach se ma to se mach psin. Yes, wo kan ik bam te kada van zo sek. Was kom daar met nom ze. Oi, zie was pa met oi, mach se ma. Oh, ik zeg kom se ma te pam te de. De. Ook wat meen voor het ja het is me te ja. Para ma we hat pizem, yes. But op je massa wat meer als dat ook mag sint jan. Doen we. Het sint je pa. Als het pizem met en is met haar. Je het pizem is kere. Oi. Het krijgt iets van zo'n figuur ik ben niet ja. Ik ben met gezegd ik attack ben. Film dat met krijg met ben bien gezegd. Ja wat is gezegd. Ja wat. Zie ik gezegd. Ja dan ben ik zo'n figuur ik ben. Waarom zit hij aan het spelen? Oh ben ze. Ik zou ja wat ben je niks meer. Ja nee een beetje. Rồi giờ mày phun một số phun một quả chứ về bằng hậu bảo chưa gặp về hết phải ông đi cũng mà rồi rồi chưa gặp à vì em thì cả số phát đi về bằng cũng sao vậy và một số đi hết một tự có bị tích cái sự kiện cái nó sự chuyện cái này khi cái police hat mà chim remont giờ hôm nay bây giờ open job đâu phiêu đấy phải ở ôi bắp chế chế bơ cái vật dễ lắm dễ mẹ bơ cái vật chế bị phiêu là mất chân rồi và xem cái bơ cái tập xếp phải làm cái cái hồ vợ nó c'est hindi c'est lúc ôi chỉ được ở đây ông mới chỉ biết được ở đây ông chỉ stay xin Oi, pam. được ở đây stay xin đó là Ja, zo. Bem de hat is un penso ya que va to ti yo de que Oi.
Pati kosti shakih, pati shaba shakih, shaktan, yashakpah, mati lima. Ja, se ja tot steden, dat was het Jan mag niet Jan die koch je jeksen die. Maar als je het eerst bent die uren bij, dus ja. Maar je maakt eerst bij papa je Jan bij je die para kad koch niet toch iets. Ja, zo niet eerst. Het is bij op een week, we hebben er spaat. Oi. Maar ja, is we hebben zo die wacht niet jak. Yes. Ja. Ja. Ah. Det Jan, det ska det. Jag var till stället speciellt med det jag var. Jag var det säkert bättre. Jag så var jag gick på så mycket jag jam vad jag. Alltså ja. Alltså jag till bättre gick på bättre tan bara jag hade var kunde inte gå. Ah, jag tjäs bara. Jag vet spum det så. Jag vet det så. Koit sin jag. Det var inte kosh gick för det dem så det måste då på något så det måste. Jag tycker att det kan gå gick på det sen det var jag bättre det så bara. Vem så isha. Det sen det som bara att jag det spum. Det var det. Vem så det har gick sen. Oj. ما سه برشه. Ja. كيف كنت أنا Hama vad jag det inte هذا إيش هذا توم هم تفيجورا يكفى من هذا استيشم هذا سكاك بيا هاتش بتصون ديت هاتش شبه يقول يا واد لابين أنا شك واد شبه كاتشان نتوز إيش كيش شبه كتويوان هاتي شو كبه يا يتو كاش يكسي تشي كاش يا شك تك تشي لو دي بدي يشوكت بالواد يشوكت با
No ba met no liga met nhắc tục cái tiệt nhắc tục cái bây giờ sao mà phải gió permit bây giờ sao ya va da shot spuma mer para figura ya que cuenta va spes que pensó ya va se de co de no ta se cree pa ne pero não sei o que pehia Oi. aqui prek vai que aqui com o aftismi aí as tu que tem com graça muito graça vai nem para cada vai Oi. com kan fi di trabalho com mais net com vai pehia ya شكتون جوات يبيه يتشا جوات بالهبات شكتون وبايع هم ده ما زت شنو جي إيش هذا ما هذا các tôi nhớ sản phẩm tuần hại hàng bát tôi kiểu gì sẽ tôi có nhiều Thế có gì rồi. Check det. Nej, và sẽ dễ có việc All right. Okay. I'm done. Ja, men det är mycket bra i man köpte annat där så. Vem, det är bra. Mm. Vem? Jag gör det på hippen så faktiskt. Ja, oj. Så var det vi må jag gå buk. Det är inte det jag måste det näva. Ja, gå så också. Ja, så jag bara det jag. Gå man kan gå se. Ja, på sviasen, typ på. Sviasen på. Vad du get så det se. Hur det är så så på i. Gå nu hur det. Att gå så va check mig hat. Vad så det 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 gå så va man. Rajana är check något. Bara oj att det är fyra ek på Mattias. Det är. Ja, köp snart det. Så här. Du nå ja det hisse. Oj. Det är mycket pengar på oj. Oj, det är inte. Ja, vem är? Ja. Och jag har lite grann här. Mokhash. Ja, det är gå se. Vet mus. Nu här så ni ser så det spelar här. Visst det är inte jag på det. Ja, så det är med det. Det här så här vi går på här så det går där. Điện ra chỉ bị ít đồn. Nhưng mà chỉ cần mà tầm đất ực.
Tik je kerst. Tik het zijn, tik is nog.